Det står 5-0 på tavlan när den här viktigaste matchen för säsongen kanske har spelats. Det känns väl rätt skönt för dig som tränare? Ja, såklart. Det är jätteskönt. Sen kändes det inte som att det skulle bli 5-0 när det hade gått några minuter in på tredje direkt. Men vi tar såklart det. det kul med effektivitet. Fantastiskt målvaktsspel såklart när man håller nollan men också bra försvarsspel tycker jag. Och det är alltid en synergi det där att man måste hjälpa varandra och, och det gjorde vi verkligen idag tycker jag. Ni satte tonen ganska omgående och fick dra på en massa utvisningar från Brynäs Ja. Vi kommer ut bra, bra energi och, och eh, lyckosamt att vi får med oss utvisningar och gör mål ganska tidigt också så man har spräckt ägget lite grann. Och, men det är klart, eh, vi skulle gärna vilja haft med oss något till. Vi har ganska bra puckförflyttning i powerplayet där men vi får inte riktigt till det där sista lilla. Jag tycker Powerplay spelade väldigt bra under matchen, sen eh, kanske man ville ha haft dit någon till. Men, men vi får med oss ett 0 eh, men tyvärr så, så blir det lite omvända roller i andra perioden. Är det det som är anledningen, att det bara står 1-0 på tavlan, är det därför de får liksom ett häng på er där i andra? Eller? Nej jag vet inte om det är det just men, men de börjar, liksom, det är klart de är revanschsugna, de är inte nöjda med sin första period. De får börja i powerplay också, eh, få tryck på oss, vi, vi fredar oss men hamnar i egen zon rätt länge. Eh, Dra på oss nya utvisningar och sådär. Så eh, de fick ett bra utgångsläge för att sätta press på oss så kan man säga och, och de tog tillvara på momentumet. Och i tredje perioden så blir det ju en rejäl lossning. 2-0 kommer i mitten på tredje. Sen så till slut så står det ju 5-0 när den här matchen är över. Ett i tom så pillar Wemmenborg dit ett också. Så att det blir ju väldigt stora siffror som inte spelar matchen. Nej men det håller jag med om. Det här var väl snarare en 2-1 match. eller Alltså det kunde gått egentligen hur som helst med tanke på spelövertag och så vidare. Men, men jag tycker 5 mot att vi spelar en ganska bra match faktiskt. E jag såg att de har tio skott i powerplay om man kollar lite skottstatistik och sånt där. Vi har fyra tror jag. Och det är klart, att de, de skjuter kanske mer men... men så 25-22 skott i, i, i fem mot fem och, och kollar man på de lägena vi har, vi har väldigt mycket i slottet sådär. Så jag tycker att vi gör en ganska bra match. Och kanske till och med förtjänar att vinna, det är känslan i alla fall att vi har de lite hetare lägena men... Men det gäller att vara effektiv och det var vi faktiskt idag och det blev lite proppen nu efter tvåan där jag känner att de verkligen börjar chansa lite grann och vi får en snabb spelvändning och Johan gör trean. ta målet sen tidigt så får vi en i tom och sen fortsätter vi trumma på och spelar kanske bästa bytet när vi är femman om man säger. Olofsson tyckte jag verkligen var värd att få pilla dit en. Ja han har varit pigg här upp på sistone, liksom många killar har varit så att jag tycker liksom att jag pratade med några innan matchen också i en intervju att liksom vi börjar få lite bredd på våran, våran poänggörande, de som ska bära laget så att säga. Vi kan inte förlita oss på en line alltid som vi har gjort stora delar av den här säsongen. Och det är jättekul att vi har kommit igång här ju längre det har lidit. Så att vi, vi blir svåra att slå när vi, vi har en bredd som kan skapa offensiv. Kan man få er att erkänna matchens betydelse? Det kunde varit fyra poäng, det blev tio efter matchens slut. Pratar ni någonting om det inför matchen? Nej, inte med laget. Absolut inte. Jag tänkte inte ens på det om jag ska vara ärlig, Men jag hörde att det fanns andra som hade tänkt på det i vårt rum. Jag försöker, jag tror det är bäst också för vår del, om man kan hålla fokuset kort. Men det är klart, det var en viktig match. Det är ingen av stycken in under stormen Det tror jag alla spelarna visste också. Det är kanske bara jag som är lite tom. Men nu efter så kan man ju prata om det. Nu är det 10 poäng. Ja och det är ju viktigt, uppenbart. Så att eh, de här matcherna, och som, liksom när det är mellan de här lagen, vi är ju ett gäng som ligger där någonstans och krigar om olika sträck där. Så att, eh, det är klart det är viktigt. Det, det blir så stor skillnad just när man möter varandra. Man blir utan poäng och de andra sticker iväg med tre. Så att, då spelar det stor roll.